Arbetsgivaravgifterna är intressanta av flera orsaker. För den anställda är det bra att det är arbetsgivaren som betalar de här avgifterna. I vissa länder har man sänkt arbetsgivaravgifterna och istället fört över dem på inkomstskatten. För arbetsgivaren är de här avgifterna en extra kostnad. Och ibland anklagas arbetsgivaravgifterna att vara en dold skatt. För statens del så är avgifterna en stor inkomst. Pensionsavgifterna är en investering i framtiden när den anställda går i pension. Socialskyddsavgifterna är en sjukförsäkring ifall den anställda blir sjuk eller skadad och behöver vård eller rehabilitering. Arbetslöshetsförsäkringspremien är också en investering i framtiden ifall den anställda blir arbetslös. I Finland har man prövat på att slopa socialskyddsavgifterna för arbetsgivarna och testa ifall det är så att det anställs mera människor i dessa områden. Om socialskyddsavgiften slopas så betyder det att det blir förmånligare för arbetsgivaren att anställa människor. Och det här kan stimulera nyanställningar och på det här sättet minska arbetslösheten i dessa områden.